Tack så mycket. Det är med mycket illa dold stolthet som jag kliver in här på kära gamla Lorensbergsteaterns stora scen i afton för att hälsa er välkomna till den här föreställningen som alltså har fått namnet 30-årsfesten. Och som på ett nästan skamlöst storslaget sätt är tänkt att bli en manifestation av våra 30 år tillsammans. Ja, jag säger tillsammans, för det är ju så, kära publik, att utan er hade detta inte varit möjligt. Ni har kommit troget under dessa 30 år, ni har skrattat på anvisad plats och återkommit gång på gång och på så sätt inspirerat oss att hålla på. Och det här säger jag ju inte alls som fjäsk, utan som människa. 30 år är en otroligt lång tid i det här sammanhanget, och lite tillspetsat skulle man väl kunna uttrycka det så här: vi är kanske inte roligast i världen, men vi är roligast i längden. Och detta tänkte vi nu alltså fira genom att framföra ett nummer från varje år med början 1982 och fram till nu. I originalmanus och originalutstyrsel, så långt detta nu bara är möjligt. Det enda som faktiskt påtagligt har förändrats ligger utanför vår kontroll, nämligen vi själva. Innan vi drar igång föreställningen har vi ett litet förspel, eller extra material skulle man kanske kunna kalla det dessa tider. Det är ju så att Kerstin Granlund, som arbetat med oss i alla år, har valt att kliva av alla sceniska uppdrag numera och är alltså inte med i den här föreställningen. Vi tycker naturligtvis att det är väldigt tråkigt, men har största respekt för Kerstins beslut. Det har tagits i bästa samförstånd. Kerstin har varit synnerligen behjälplig i arbetet med den här uppsättningen och är mycket aktiv fortfarande i vår verksamhet. Men för att hon inte ska förbises eller glömmas bort i en föreställning som den här, så har vi valt att inleda med ett litet videokollage. Helt enkelt ett litet men naggande gott urval av några minnesvärda ögonblick från Kerstin Granlunds öden och äventyr i Galenskaparna After Shave. Varsågoda. Finns lins? Jag får ingen hjälp alltså. Blott en särskild sort. Jag hatar alla bildsköna män, och särskilt de som har fått som smörja smörker ner av dagen en bilreparatör. Och han har en maskulin som inte vi kvinnor kan. Ja, snälla, ja, när han kommer loss på min karom så en kockerchock, en grossist förtryst, en advokat förlag. Hur gammal är du då som är så tjock? En präst är pest, en dansor för sjö, en ingenjör för mörk. En som smörjer smälter ner av världen, en dyr reparatör. Roge! Sen jag köpte en tonara, jag var så glad, så glad, så glad. Och lite ledsen också. Men mest glad, jätteglad. Thank you.
När man har en klag till likfanfaren som inte alls är kort. Ja, det vet man strax att det blir vid dags för en jäkla massa sport. Ja, det blir fotboll och curling och bandy och golf och stav och häck. Bara sport, bara sport, bara massor utan sport. Ja, det är bollar, klubbor, häckar, puckar, släcker, slut och straff. De berättar hur det går och står och görs och kör och bränns och känns och spänns och vänns. Sparkas och bökas och stångas och stökas. Och kämpas av varandra nästan på en gång. Det är loppar och driver och stöter och nickar och server i nät och ut. Och överallt springer de och springer de och kämpar de och kämpar de. Hoppar de och hoppar de och stoppar de och stoppar de. Toppar de och toppar de och tappar de och tappar de. Hit och dit med flit och sen sätter de dit en pärla. Sen sätter de sig i gräset. Sen sätter de ett fantastiskt rekord. Bollen till pucken och pucken till klubba och klubba till icing och icing till isen och iset till hästen och hästen till råttan och råttan på repen och repen på grisen och grisen gör en strut. Hej och så är vi nu till en intervju med en tjej som har tagit medalj och det känns väl bra. Ja, det gör det, ja. Här är nästa sportbatalj, ja det är skallar, krok med hästar, kuskar och trav och liniment. Bara sport, bara sport, bara massor utan sport. Ja, det är resultat som har blivit plakat och tabell med kommentar. Det är maraton, det är badminton, det är jättemycket kvar. Ja, det är rally och kula skridskor, salkar till med dubbelångs. Bara sport, bara sport, bara massor utan sport. Ja, det är träning och tävling och sorg för tiden att ramla och missa en port. De berättar hur det var och är och hur och när. Och blir och blev och om det blir. Varför och därför och utför och nerför. Ja, en liten fråga var ett svar. Och alla krigare svettas och fajts och rövar hat och varann och slåss. Släpp! Och överallt och snackar dem och pratar dem och pratar dem. Hackar dem och tackar dem och hatar dem och hatar dem. Backar dem och backar dem och tjatar dem och tjatar dem. Hit och dit med flit och sen sätter de dit en strut. Sen hör man publiken tjut. Sen kastar man radion ut. Rabarabaram! Till slut, lappan. Det är fint idag, du. Ja, men igår var det sämre. Ja, men det skulle bli bättre imorgon, sa de igår. Det sa de i förrgår med. Ja, det skulle bli bättre imorgon. Ja, fast de sa det i förrgår, så det var igår de mena. Igår var det ju dåligt. Ja, men de sa det skulle bli fint i förrgår.
Och igår sa de att det skulle bli fint imorgon. Sa de det igår? Ja. Att det skulle bli fint imorgon. Ja. Men då är det ju idag de menar. Ja, det har du rätt i. Varför sa de inte det då? Det är inte så fint idag. Nej, det var bättre igår. Igår var det ju dåligt, sa du ju förut. Sa jag det? Ja, det sa du. Det kommer jag inte ihåg. Jo, det sa du. Ja, du sa ju att det var fint idag. Sa jag det? Ja, det sa du. Det kommer jag inte ihåg. Jo, det sa du. Det kommer du ihåg. Jösses, vilket hugg. Han var med nästan ända upp. Sa han något? Om han sa något. Ja, han var ju med ända upp, sa du. Ja, han sa att det skulle bli bättre imorgon. Du, vad har du för bete? Havre. Havre? Men vad fan? Vad får du på havre? Sjöhäst! En kan få flodhäst också. I det lilla hålet. Jag har en tratt. Känner denna dag? Vad gör ni för något? Fiskar ni? Men det här är ju en teaterscen. Trä. Det går inte att fiska här. Alltså jag ska ju sjunga en liten sång här. Det går inte att fiska här. Nej, alltså ni två, ni får ta och packa er iväg härifrån. Va? Schas! Kom, Ove. Kom då, Ove. Vi sticker ner till Kåsjön. Har de spolat det då?
städerna. Jag kommer idag, för jag vill bli en del av dig. Borås, Borås, i postorderskor och Algots kostym gör jag entré i stora stan. Borås, Borås. Ja, jag vill vakna upp i stan som aldrig sover. Där blir jag kung för en kväll. Ha! Kvällen är min. På Broadways estrad var jag nummer ett. Men det är här som jag vill slå. Goddag. Jag skulle vilja ha en polotröja i banlån. I banlån. Ja, en bärs. En bärs? Ja. Är du verkligen säker på att du vill ha det? Ja. Ursäkta mig, kan du vänta ett ögonblick? Perru! Ja, vad är det? Lyssna på detta, lyssna här. Lyssna. Förlåt, vad var det du sa att du ville ha? En polotröja i banlån. Har vi det? Nej. Du ska inte kolla på lagret för säkerhets skull. Det är nog ingen idé. Vi kanske har någon i skyld. Knappast. Har vi någon överhuvudtaget? Nej. Så ni har alltså inga banlånpolos? Nej. Nej, vi har inga banlånpolos. Är den slut? Ja.
fruktansvärt. När får ni hem nya? Ja, jag vet inte, men du har väl beställt Perry? Jajamensan! Men de har slut överallt! Är de så populära? Ni kan inte ta hem en åt mig. Nej, jag är ledsen, det går nog inte. Ja, det var inget annat då. Jo, då skulle jag vilja se på ett par Terry Lindbyxor. Terry Lindbyxor? Ja, helst med sydda pressveck om ni har. Jag ska ha dem när jag går bort. Jag orkar inte med alla längre. Snart frågar väl efter en klubbläser utan slag. Nej, det har jag redan än. Jag är ledsen, vi kan nog inte hjälpa dig. Ja, men varför annonserar ni så här då? Vadå? Vad har vi gjort? Det senaste från USA. Banlånpolos och Terry Lindbyxor, butik Tip Top. Ja, men det här är ju butik Flip Flop. Flip Flop. Det har gått fel. Jag skulle till Tip Top. Affären som alltid är först med det allra senaste. Har det blivit inne med banlånpolos nu, Perry? Perry? Heter han Perry? När man sitter så här på ett café med en liten fet dragspelare bredvid sig, då faller visor in i huvudet hela tiden. Och jag tänker särskilt på en som är gjord av han Jacques Brels bror. Kjell Brel. Madrid ligger en flicka på glid, tittar på mannen bredvid. Under en filt i Madrid, bakom ett berg i Genève, där får en moder ett brev från hennes dotter på glid. Framför en stolpe i Bonn, där sitter du nu inte någon. Endast en tom lagaron framför en stolpe i Bonn. Men där i vindarnas driv fladdrar ett brev från Genève, postat någon gång i Bretagne, doftande billig champagne. På en bordell i Borås smörjer en herre sitt trås. Vad
stadens skal. Genom en jak i Nepal. Ingenting är som skall. Solen är blott en marschall. Själv är jag blott en kostym. Mamma är bara parfym. Pappa förspiller sin tid. En sak ska ni ha klart för er. Jag har prövat nästan allt som finns att välja på. Kampa, hyra båtar, paddla, cykla eller gå. Jag har semestrat på de allra konstigaste sätt. Och äntligen jag funnit hur man ska semestra. Man ska ha husvagn, så är semestern redan klar. Man ska ha husvagn, det har jag sett att alla har. Man ska ha husvagn och stuva in familjen i. Man ska ha husvagn, för då blir man fri. I många år så var vi inte särdeles beresta. Vi hade varit i Askersund och Pressbyrån i Gnesta. Men så en dag sa jag till frugan vänligt men bestämt. Vi skaffar oss ett hus som går på jul och därmed igen. Man ska ha husvagn med kylskåp, tv, dusch och spis. Man ska ha husvagn, det blir som hemma på något vis. Man ska ha husvagn och köra runt och stanna till. Man ska ha husvagn, tänk vad man får se. 5 minuter Falsterbo, 5 minuter Koster, 5 minuter Flenio, 5 minuter Kloster, 5 minuter Örebro, 5 minuter Fjäll, 5 minuter Sjöspet, Europavägs motell. Man ska ha husvagn, så blir semestern ingen topp. Man ska ha husvagn och göra lagom många stopp. Man ska ha husvagn, så att man vet hur allt ska bli. Man ska ha husvagn, för då blir man trygg och låst och fri. Jag vill ha en synd, farsan, jag vill ha en synd när jag konfiderar mig. Jag vill ha en synd, farsan, jag vill ha en synd när du gratulerar mig. Jag vill ha en synd, farsan, jag vill ha en synd när jag pensionerar mig. Jag vill ha en synd, farsan, jag vill ha en synd, för då ska jag spela så fingrarna kräks. Då ska jag spela så grannarna fräks. Om jag får en synd, farsan, jag får en synd när jag konfirmerar mig. Jag vill ha en synd, farsan, jag vill ha en synd. Jag vill ha en synd. Roger! Ja? Har du en festnyckel? Nej, den har kostat. Det kan du göra. Kunderna kommer, kunderna går. På Rojs och Rogers mark. Några är bästa, några är grå. På Rojs och Rogers mark.
Rosenbach. Goddag alla här, jag heter Torgny Assasson och jag kommer ifrån Hembygdsföreningen. Och jag tänkte jag skulle göra lite reklam för Allsångskvällen i Forngården ikväll. När vi sjunger allsång och härmar djur och så. Och jag kan groda. Och, tack så mycket. Jo, den här allsångs- och djurärmakvällen, det är Hembygdsföreningen som arrangerar den. Och stöd förresten oss i Hembygdsföreningen, för vi fyller 80 år i år. Ja, alltså, alla i föreningen fyller inte 80 år, utan själva föreningen gör det liksom. Ja. Och ni kan... ni kan köpa våran grammofonskiva också. Det är fruktansvärt gamla skillingtryck sjunger vi på den. Den heter Min far är död, min mor är också det, men min bror är dock i livet än. Och det är en... Ja, tack så mycket. Det är en riktig sån här grammofonskiva, ni vet, som man spelar in på båda sidorna så. Det kallas för stereo. Och jag skulle vilja be att få framföra en liten visa ifrån den skivan nu, som heter Min broder och jag och polisen. Nedtecknad efter Lortkonni i Bu eller Bä. Vi vet inte riktigt. Och då ska jag be få presentera han som ska ackompanjera mig. Det är min pappa, han heter Lennart Assasson och han kommer här. Och pappa spelar på ett väldigt gammaldags instrument som heter citra. Och i andra handen har han en stol. Att den ska bara sitta på. Ja. Varsågod och sittra. Det var ett skämt liksom. Min broder sprang bort sig i skogen och har varit borta ett år. Vi ringde polisen.
polisen och brandkorn och frågade senast igår. Men de kunde bara beklaga, för de hade inte ett spår. Polisen sa dessutom till oss att det är precis så det går. Om man går i skogen alena och inte är klok och förstår att man ska ha nödraket med sig och karta från senaste år, kompass och en salva mot skavsår, en hjälm och ett tält och en bår, en väska med mat för ett halvår och plåster ifall man får sår. Och dessutom bör man ha bundit ett snöre så långt att det når från benet till hemmet att följa när sedan tillbaka man går. Vänta! Du spelar fel tonart nästan hela tiden. Vi får ta om ifrån tredje versen och du, och dessutom bör man ha, därifrån, och så får du, börjar vi bara mitt i på den först, på tredje versen. Jag har räknat till tre så börjar det, och det får vara beredd för den börjar väldigt snabbt. Okej. Okay. 1, 2, 3. Och dessutom bör man. Jag sa ju att den började snabbt. Nu får vi ta om den en gång till. Alltså, nu får vi ta lite snabbt, för nu har vi kommit efter. Så vi tar tredje versen och så får du vara beredd att den börjar snabbt. Och så kör vi den lite snabbt för att vi är långt efter nu. Så, 1, 2, 3. Och dessutom bör man ha bundit ett snöre så långt att det är från benet till hemmet att följa när sedan tillbaka man går. Ungefär där var vi. Men det har er bror ej behagat att... Nej! Nu gick skosnöret upp också! Vad typiskt! Precis när vi hade bråttom. Men det är ingen fara, för jag kan rosett. Ska vi se då. Draken går upp och hämtar prinsessan och ner i sjön. Så, ja. Ja, var var vi någonstans? Och dessutom bör man ha bundit en snöre så långt att det nu... Där var vi. Men det har er bror ej behagat. Nu är det rätt tonart. Att göra så vitt jag förstår. Så sa det den snälle polisen och jag grät en olycklig tår. Min bror kom tillbaka i morse. Han skällde hon upp i sitt lår. Han sa att han nog försökt ringa, men nej, kommit fram på ett år. Vad blir sen moral av detta? Det blir nog så vitt jag förstår. Ring aldrig polis när din bror gått vilse i skogen ett år.
fågel och duschar. Vart du än går, flickor som står, står och pushar. Pappa, jag vill ha en italienare, uppfört på pizza och pasta. Pappa, jag vill ha en italienare, alla andra kan du kasta. Pappa, jag vill ha en italienare, fixa någon som är ledig. Pappa, jag vill ha en italienare, annars blir jag till Venedig. Åh, du gamla och du fria, detta blir en pizzeria, redan efter Mamma Mia. Ja, jag kommer objuden. Jag tyckte det var bäst, för ifall jag hade blivit bjuden hade jag kanske inte kunnat komma. Det är fantastiskt vad man vet mycket nu som man inte visste förr. Jag satt hemma och hörde på radion en dag, och då var det en som sa: du lyssnar på program 1. Hur kunde han veta det? Ja, det är märkvärdigt, är det verkligen. Jag kom ju in här, för vi måste ju ha någonting för barnen i en sån här föreställning. Det är ju ändå barnen som är vår framtid och de vi måste satsa våra allra yttersta resurser på. Och därför har vi tagit fram det allra finaste vi kunde tänka oss för de små. Och jag tror att ni anar vad jag syftar på. Och här kommer han nu. Ho och hej med farbror Frej! Ho och hej med farbror Frej! Hej alla barn, nu är det varmt program! Titta nu hemma, farbror Frej tar fram en liten finger, och nu ska ni höra vad man leks liten finger kan göra. Stick det i näsan och slå er i skål, så har vi gjort oss ett mellanmål! Man ska inte ta ut steken innan den är färdig. Vi får ha en farbror Frej till. Ja, här kommer han igen. Ho och hej med farbror Frej! Ho och hej med farbror Frej! Hej alla barn, nu är det barnprogram! Titta nu vad farbror Frej tar från en korv och ett snöre, och nu ska ni höra vad med korvar och snöre kan göra. Fläkt.
det skulle man ju vilja se in i den hjärnan. Ja, nu är det ju bestämt här väldigt tydligt från högre ort att vi bara ska ha två Farbror Frey varje gång. Men jag tyckte att han var i en sån fenomenal hög form. Och dessutom så var det ju Frey-tak igår. Bara det motiverar ju en extra. Här kommer han igen. Ho och hej med Farbror Frey. Ho och hej med Farbror Frey. Hej alla barnen med en barnprogram. Titta när Farbror Frey tar fram ett litet gummi och nu ska ni höra vad med sådana gummi kan göra. Fäst i naveln och pringel i fräng. Så har vi gjort oss en navelsträng. Att han hade sån spänst i naveln. Det är ju väldigt ovanligt. Och särskilt vid så hög ålder. Men han är verkligen fenomenal, Farbror Frey, verkligen. Jag kom ju inte in här enbart för barnen. Jag kom ju också in för att vi måste höja den kulturella nivån. Den kan ju annars hamna under det tillåtna värdet en sån här kväll. Och det vill vi ju inte vara med om. Så därför tänkte jag att jag skulle ta och läsa en liten sak av nästa års Nobelpristagare i litteratur. Förresten, jag var hos tandläkaren häromdagen. Och då frågar jag honom, har du något du kan rekommendera till gula tänder? Ja, sa han, en brun slips. Ja. Men han jobbar extra på Dressman. Ja. Ja, nu var det ju inte det jag skulle prata om. Jag skulle läsa en liten sak, det var det jag var inne på, av nästa års Nobelpristagare i litteratur. Det är alltså Bengt Brunte Bondeblad jag syftar på. Jag tänkte jag skulle ta och läsa hans ännu icke påbörjade roman Bara ben heter den. Jag läser halva den. Så har någonting att läsa när jag kommer hem också. Alltså, bara ben av Bengt Brunte Bondeblad. Bakom brödbutiken bodde Baskerbosses båda bröder, bröderna Basker. Brödernas båda bredade beundrarinnor brukade besviket begagna brödbutikens bullar. Bullarna bakade Baskerbosses bas, bagarbasse. Baskerbosse bodde bredvid brödbutikens blå byggnad. Baskerbosses bröders bredade beundrarinnor bodde båda bortom bergen, besynnerligt billigt bredvid Biff Bertils bastanta baconbord. Byxbeklädd blott bak till. Beslöt Baskerbosse besöka Biff Bertils baconbord. Bilen brummade bort bredvid belgiska bananbolagets blå byggnad. Bortom B-lagets bizarra basarer, bortom brottarnas bökiga bryggor. Betongen brusade bredvid bilen. Behärskat bromsade Baskerbosse bakom bankbudets beige buss. Bankbudet betraktade Baskerbosse blygt. Baskerbosse besvarade bankbudets blick. Bakom balkongbrokaden beskådade båda beundrarinnorna besöket. Baskerbosse bar buttert bort bilen bakom Biff Bertils baconbod. Bland bilvraken bakom baconboden brukade Biff Bertil bygga billiga bidéer. Braket blev bedövande. Bänd bort Bentlyn, brölade Baskerbosse besatt. Bankbudet bajsade baken brun. Båda beundrarinnorna bantade bort brösten. Bagarbasse bakade bredare bullar. Baskerbosse brottade bort bilvraken, böjde bak bidéerna, bankade Biff Bertils brevlåda bucklig, bromsade bestört. Beskedet brottades bakom brevlådan. Biff Bertil bortrest. Bankbudet blev buddhist. Båda beundrarinnorna började betala besynnerliga bankgiroblanketter beträffande betal-TVs bredare basutbud.
Baskerbosses beklagliga belägenhet bekymrade blott bredvidboende Bäcks bortskämda bleka boxer. Har du maskburken, Roger? Här. Det där är inte maskburken. Det är ju bokföringen. Kikade du inte i burken innan du tog den? Nej. Du sa att du tar den stora burken med lock på. Den lille utan lock, sa jag. Jag hörde fel. Varför skulle det vara lock på en maskburk? Jag tyckte också det var konstigt. Hopp. Hur ska vi göra nu då, har du tänkt dig? Vi kan inte fiska på gamla kvitton. Jag har en mask i fäcken som jag hittade på vägen hit. Vi kan dela den. Varför la du inte den i burken? Locket var ju på. Vad tror du egentligen om EG och de där grejerna? Vad menar du? Blir det lättare för oss nu, tror du, om vi får vara med i EG? Eller EU, eller vad det nu heter. Jag ska säga som det är, Roger. Jag har inte satt mig in i detta med egen och vidare. Jag har inte gjort faktiskt. Men om det ska bli lättare för oss så hjälper det nog fan inte med något jävla EG. Det har jag hört. Jaså? Vem har sagt det? Krasse. Krasse. Och vad vet han? En hel del. Han bär ju tidningar. Ja, just det. Han säger att allt blir billigare. Allting kan inte bli billigare. Det säger han. Ja, hur skulle det kunna gå till då? Det blir mer konkurrens och så sjunker priserna. Vet du hur det kan gå, Roger? Ska jag förklara för dig hur det kan gå? Som jag tror. Ja. Mätt emot oss, vet du, där vi har mocken alltså. Där kan de helt plötsligt smälla upp en tysk bilverkstad. Ripp und Rüdigers automobilen Halleservice. Alltså. Vad gör vi då? Ja, det var bra med konkurrens och vi får skärpa oss lite. Och det säger du som inte kan hämta en maskburk en gång. De kanske köper macken av oss. Dyrt. Ja visst. Och sen när de pengarna är slut så får du gå tillbaka dit med mössa i näven och skrapa med foten och söka jobb. Och då ber de dig hämta en liten öppen sportbil. Och när du då kommer tillbaka med en tankbil istället. För att jag hörde fel. Vad tror du han gör med dig då? Jag vet inte, ja. De placerar dig på museet för encelliga infödingar.
när jag säger som halven, han är la snart 100 år. Han blev intervjuad i lokalradion häromdagen utan en radionisse som var fruktansvärt imponerad av att halven var så gammal. Farbror måste vara med om oerhört mycket under sitt liv. Farbror föddes ju på 1800-talet då de inte ens hade uppfunnit bilen en gång. Sen lärde de sig att flyga, de uppfann radio, tv, film och det blev 2 världskrig och de landade på månen och allt möjligt. Det är otroligt vad mycket farbror har varit med om. Hur har detta påverkat farbror, tror farbror? Det, då funderar halven en stund och så sa han: inte ett sket. Ska vi skita i EG då, menar du? Ja. EG är nog ingenting för dig med, Roger. Det är för de fina pojkarna som kan äta en bulle utan att smaka sketolja. Så det kommer att fortsätta precis som vanligt alltså. Allting. Ställ in dig på det. Det var alltid en jävla mask. Var hittade du den? I handskfacket. Hörde du geken, Roger? Nej. Men jag har sett filmen. Jag hörde geken, Roger. Livet är gött, världen är stor. Här sitter vi, jag och min bror. Fisken i sjön sover nog nu. Den är nog trött, eller vad tror du? Det ska vara gött att leva, annars kan det glätta. Leva, annars kan det kvätta. Lätt att leva, annars kan det kvätta. Spring inte runt och vela, då sabbar du det hela. Spring inte runt och veva, det ska vara gött, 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 gött. Nattklubb eller bar i Saint-Tropez. Och vi springer inte runt i Thailand och letar. Vi sätter bara här och metar. Det ska vara gött att leva, annars kan det kvätta. Fint att leva, annars kan det kvätta. Lätt att leva, annars kan det kvätta. Spring inte runt och vela, då sabbar du det hela. Spring inte runt och veva, det ska vara gott, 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 gott. Och leva. Livet är gött, världen är stor. Här sitter vi, jag och min bror. Fint att leva, annars kan det kvätta. Lätt att leva,
Ser ni två som sysslar med bergsbestigning? Det är vi som är det berömda bergsbestigarparet bröderna Sankt Gotthard. Man skulle kunna säga att vi är de mest berömda som finns i den här branschen. Har ni inte hört talas om bröderna Sankt Gotthard? Då har ni inte hört talas om oss. Det är vi som är risk för varandras liv. Placerar varandras fötter. Det är några andras fötter. Aldrig tidigare placerat några fötter än varandras fötter. Vi har bestigit stora berg, små berg, farliga berg, spetsiga berg, varberg. Låt oss berätta om vår första strapats. Som allra första människor i historien skulle vi bestiga Mont Blanc. Sveriges högsta berg! Nej. Världens högsta berg! Nej.
ett högt berg. Vi startade i gryningen och redan vid lunchtid hade vi kommit bort. Kölden bet oss hårt och luften var så hög att vi fick stå på tå om vi ville ha någon. Plötsligt var det något stort och svart som kastade sig över oss. Det var natten. Vi blev tvungna att slå läger. Vi slog och slog och snart var lägret färdigt. Redan tidigt nästa morgon kom gryningen. I våra magar skrek hungern så det ekade mellan alptopplarna. Jag var färdig länge. Dagen därpå hade vi inte ätit på 2 dagar och följande dag inte på 3 och 4 dagar senare hade vi inte fått mat på en hel vecka. Vi plötsligt vårt mål. Toppen av Mont Blanc. Sveriges högsta berg. Nej. Nej. Ett jävla högt berg. Upp på toppen svingade vi oss men upptäckte samtidigt att vi inte var först. Den engelske bergsbestigarveteranen Rocky Mountain stod redan där i full färd med att sätta upp den brittiska flaggan. Vad skulle vi göra? Hade all vår möda varit förgäves? Vi gjorde naturligtvis det enda rätta. Vi petter ner honom! Och sen var det bara att ta emot alla hyllningarna! Efter detta log hela världen emot oss! Vi umgicks på toppnivå med högsta skiktet. Man blev snart häckfärdig och fick svindel och drog oss tillbaka till Dalarna. Vi snabbt sjönk så lågt man kan komma. Nu jobbar vi som säsongsdykare i Bottenhavet. Högt uppe på berget finns ingen affär. Så om du ska handla ska du inte vara där. Hon satt med sitt glas vin då det fram till hennes plats. Kom vinglande en gentleman och sa nu dansar vi. Hon svarade försiktigt att hon ville låta bli. Vi känner inte alls varann men det gör ingenting, sa han. Och slet henne från hennes bord med dessa tröstens ord. Du får köpa grisen i säcken och chansa. Hoppas att jag är en riktig jackpot för dig. Det är det som är tjusningen med att gå ut och dansa. Att man får med sig en kris i
satte sig och kände ingen lust att utveckla en särskild relation med honom just. Men efter sista dansen kom han vinglande igen. Då sa hon vänligt apropå just främmande små män: jag är nog ingen sådan tant som bjuder hem en obekant. Men då kom hela gänget hans direkt till assistan. Du får köpa grisen i säcken och chansa. Hoppas att han är en riktig jackpot för dig. Det är som en tjusningen med att gå ut och dansa. Att man får med sig en gris i en säck hem till sig. Ibland är det en annan sort än vad man hade tänkt. Ibland är det en liten kort frisör som heter Ben. Kväll har det gått bra, så bra det bara kan. För grisen i säcken är han. De vaknade på morgonen i hennes stora säng. Han var väl inte lika kaxig utanför sitt gäng. Men hur det var så fann hon honom ändå rätt okej. Och hon frågade helt enkelt om han ville gifta sig. Han fick en chock, sen sa han nej. Du vet ju ingenting om mig. Då ringde hon en präst direkt och sjöng så rart och käckt: jag får köpa grisen i säcken och chansa. Det var väl så du sa igår väl på mig. Det är som en tjusningen med att gå ut och dansa. Att man får med sig en gris i en säck hem till sig. Du får köpa grisen i säcken och chansa. Finns det något alternativ? Det är som en tjusningen med att gå ut och dansa. Att man får med sig en gris i en säck i sitt liv. Då frågar jag dig, tager du att älska nöd och lust? Och du får samma fråga nu som jag gav honom just. Se där, då var det klar och ceremonin är slut. Så grisen i säcken kom ut. Skutan, vad håller mor på ångan med idag, då kan jag tänka? Jo, det ska jag säga, länsmansjävel. Jag stånkar korv. Hej, det är ett alldeles för surt arbete åt mor, tycker mor. Det ska jag bara säga, länsmansjävel. Den dagen jag inte kan stånka korv, då får vår herre bädda pinsoffa, för då får han främmat. Säger du det, lilla ho? Ja, ja, det är allt bra surt verk i mor i skutan i alla fall. Blänger du för en snus? Ja, du länsmansjävel, det skulle sparka fettkulorna rätt. Säger jag, mosa eller gör du det själv? Mosa han, jag stonkar ju för helvete. Så har den i naveln eller i armhöla? Ta skinkväcket, där tutar det värst. Ha ha ha!
Alltså det är den dagen idag, ja ja. Så där satt den i. Jag vet inte, han rinner tror jag. Ja, jag har fulla pressar då. Ja, ja, ja. Vad vill han då, länsmansjävel? Han kom långt hit för att mosa snus. Nej, men jag drar på ett. Denna lite kulet. Hon kan bli skarp. Ut med skiten nu, länsmansjävel. Jag står vid. Ja, ja. Har en plinten framme får den hoppa. Kläm ut ett nu innan stånket slår sig. Jo, det är höjt som att moriskutan tar emot bockfrämmat och gäldar mot silver. Nej, det var det tjockaste. Vem springer med sånt? Kan jag inte säga, förstår du väl. Men hur är det? Som länsmansjävel vill ju gärna veta. Ligger det korn i höjtet? Det ska jag bara säga, han länsmansjävel. Jag stånkar korv och vänder mössa och böjer gräs och eldar päron och tvättar knutar och spiller lort och krymper rök. Det hinner ingen fan med bockfrämma. Spårar han inte det är han dummare än en feltrummad gris? Ja, ja. Talets gåva har allt fått moriskutan. Men hon får stanna sig lite. Trycker den för hårt på sanningen, spiller en ljug. Här skulle jag spilla ljug. Nej, han är alltid och harkar, länsmansjävel. Ja, jag vet inte det. Rena öga har sett silhuetter knursla hit när det mörkat på om kvällen. Nej, nu runkar bävern blindo. Vem ser de rena öga om jag får skava? Kan jag inte höjta, klämmer hon nog, sura mor. Jag har ju tystemöste. Han har inte mycket råg i den gobbaryggen. Det är bara avföring alltihop. Jag pumpar nog fram vems öga det är. Det är länsmansöga, eller väst? Tjocka, kladdiga länsmansöga, jävla! Stanna sig nu, mor i skutan, så jag inte blir ful. Jag hamnar i låshuset, det vet hon. Skrämma en stackars ofalsk med låshus. Han borde halvsulas. Men jag har ett förslag om att ha nerver över och ta emot mig. Vadå? Ta då emot. Ja, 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 ja. Jo, jag låter lagen ligga i osotad spis. Om hon håller mig med ett saftigt hästaklaff som lördaga. Lassa mig luta, det är så han har stavat fram. Vad tutar hon, va? Är det avsatt? Avsatt? Ja, ja, kan jag stylta hit 7 om lördag eller? Den blankaste mössa har de största lössa. Vad skenar du för? Packa, säger han hem till länsmansjävelkärringar nu innan jag skjuter skinkraun. Ett litet råttorök kan la stå med så han släpper springa här och gnaga. Och säg inte spela lort på min kärring, hon är inte ren om tuta själv. Min tuta är nog ren så det står sig. Men länsmansjävelkärringars tuta skulle han nog gasa blank när han styltar runt och skvätter bläck på tvättat folk. Ja, så hon greppar sig tvättad då. Men var kommer lortet ifrån då som hon dränker andra med? Går han hem och smyger i egen häck så ska han få se på bockfrämmat så ögra blänger färdiggloda till slut. Plockar hon mig på en mikärri så hålla med bockfrämmat. Höjtet går ju men det ska han inte röra i. Säg inte jag röra i om mikärrin kastar trynet till andra.
Hela jordkulan är full med gobbaflanar som tuggar och syltar på allt som har två ben och tuta för att få klämma dit sin lilla böngrod och spilla sitt gobbagäng. Det är trögt att hålla mot, ska han veta, för ett lättskap kjolflöte. Till slut så vränger en sig. Ja, som min kärring har vrängt sig. Det är det jag står här och lovar alltså. Nej, men skorstensfula och mössebitan och plattelöparen har ju sörat lite när de har hälsat in. Så en kan ju spara ihop ett kana själv om en är rätt skurad. Nej, nu blir det låshus och vattenbulle för länsmans jävelkärringa och gammal svettad magbänk för hela bockflocken. Det är så jag blir länsmans jävel för! Ja, ja, ja. Kärringa väver myror i gobbens byxor. Kom igen nu jävla korvastång så det blir en korv till jul! But too much of that stuff has fallen into mine. And into each heart, some tears gotta fall. But I know that one day that sun is bound to shine. Yes. Den här mannen är fruktansvärt ineffektiv. Ja, han är som vi säger antipositiv. Det betyder att han kunde lika gärna inte ha varit här.
Ja, det vill säga han uppvisar noll resultat. Det han gör blir i samma stund han gör det ogjort. Och hur kan det bli det? Jo, när han gör det han ska göra så tar det så lång tid att han inte hinner med det han också skulle gjort. Och då blir det som han också skulle gjort följaktligen ogjort. Och eftersom det han trots allt redan gjort hör ihop med det som är ogjort och inte går att använda, om inte det som är ogjort också blir gjort, så kan man säga att det blir mindre gjort när han gör det han gör än om han inte gjort någonting alls. Eftersom det han redan gjort lika gärna kunde varit ogjort. Ursäkta mig, men ni menar alltså att om jag hade gjort mindre så hade det blivit mera gjort? Nej, men det hade blivit mera ogjort och det hade gjort mindre. Varför hade det gjort mindre om jag hade gjort mindre? Därför att ni hade uppnått samma resultat i alla fall. Hade det inte blivit ett ännu sämre resultat om jag hade gjort mindre? Inte i det här fallet. Alltså, varför det? Därför att resultatet redan är det minsta tänkbara. Det vill säga ingenting. Jag är maximalt ineffektiv, menar ni? Nej, men det ni gör förblir ogjort, menar jag. Men är inte det samma sak som att vara maximalt ineffektiv? Inte alls. Ni kan bli ännu mer ineffektiv. Men man kan väl inte bli ineffektivare än om man gör någonting som inte blir gjort? Jo då. Om ni jobbar ännu hårdare och det ändå inte blir någonting gjort. Ja, vadå? Ja, då blir ni ju ännu ineffektivare. Hur ineffektiv kan jag bli? Ja, enligt mina beräkningar så har ni ingen övre gräns för er ineffektivitet. Jag skulle vilja påstå att ni är en stor ineffektiv talang. Nu vet jag inte om jag förstår resonemanget. Eftersom högsta möjliga effektivitet uppnås vid minimal insats och maximalt resultat, så måste högsta möjliga ineffektivitet uppnås vid maximal insats och minimalt resultat, eller hur? Va? Och eftersom ni fortfarande utför en så liten insats, så har ni ju långt kvar till ett ineffektiva maximum. Så om jag jobbade på, menar ni, då skulle jag kunna slå ett ineffektivt världsrekord? Ja. Om ni fortfarande uppnådde samma resultat som idag, det vill säga noll. Ja, ja. Man letar och man letar efter sin rätta plats. Men livet är onumrerat. Och jag har ju inte ens biljett. Kom min son, sätt dig här nära mig. Jag har något att säga dig. Du får lova att vara en riktig man som bara vi öbor kan. Fabrikörn, han har sålt salterut. Aldrig mer får jag gå dit. Men i Skärhamn finns kurser för starka män, så jag måste dit, min vän. Men då måste du ta färja härifrån. Jag har inte något val, tyvärr, min son. Nej, snälla pappa, flytta inte till kör. Där finns rök
Korsör. Ja, jag tror det. Vad då någon ställe? I kiosken i Rönning finns det såna små med choklad på. Gossen min, tänk på de stora män som har gjort historien. Vilka då? De som trotsade djungel och glaciär. Därför är vi där vi är. Men det finns ju ingen glaciär på Åstol. Vidare måste vi kararå. Ja, min pojk, det är bara så. Men du ska veta om att när färja går, blott du mina tankar får. Men du har ju inte klippbord eller något. Varje kar får bara bördan som han får. Nej, snälla pappa, flytta inte in till kör. Där finns elaka basiller, malaria och pest. Du får inte ta ett steg utanför dörren utan att ha tagit till och berättat för. För den som en riktig karri för öan gör Sigvard Lille. Nej, men du kommer stanna. Ta nu hand om mordin och systrarna och bröderna. Ja, jag får låta hand om skiten då. Hej med dig. Tack så mycket. Vi har nu kommit halvvägs på resan genom våra 30 år tillsammans. Men vi tycker inte att vi kan fortsätta den här resan om vi inte först påminner om att vi från början var 7 i vår ensemble. Men just det här året när andra akten tar sin början, alltså 1997, lämnade vår högt uppskattade och högt älskade kamrat och kollega Peter Rangmar oss i största och djupaste sorg och saknad efter att en längre tid har kämpat mot sin obotliga sjukdom. Vi tycker att Peter måste vara med på ett hörn i en föreställning som den här. Därför inledde även andra akten med ett litet förspel. Helt enkelt ett videokollage med ett urval om några minnesvärda ögonblick från Peter Rangmars tid i After Shave och Galenskaparna. Varsågod. Upplev bossakungen Astor Kvarts på nytt. Jag vill slå ett slag för bossanovan. För det är en trevlig dans. Hjälp mig alla som har bossa gåvan, så det blir renässans. Låt oss allihop i bossa frossa. Utan bossan blir man sjuk. Doktor Astor ordinerar bossa, för den är ju så mjuk. Och den gör kroppen mör, så man rör sig så löst och kopiöst.
Gracias. Vad det svänger. Jag skulle hämta min bil. En vit Opel. Direktör! Direktör står i guldtext mot vitt på visitkortet mitt, så jag vet vad jag gör. Direktör, alla titlars Rolls Royce som förvandlar små boys till små prinsar av smör. Jag är stor och likadan som far min, och jag tror precis som han på Charles Darwin. Direktör, vilket klang ordet har, vilket underbart svar när det spörs vad man gör. Direktör, öppnar dörrar och lås till en värld full av sås och förnämsta odör. Akta dig jävligt noga för countrymusik. Min Gud, jag skapar igen. Jag föder. Jag föder. Alla tycker som jag. Direktör. Jag lever på fjäsk. Yes. Hej, Hjärtland då här. Tack för den för skjutsingen, var snällt sagt. Isak Svart lurade dig igen. Jävligt gott. Ger automatiskt alltid bästa platsen. Andra lyssnar på mig, men lyssnar jag på någon annan? Nej. En man reste till Filipstad för att köpa hatt. När han hade provat 38 hattar sa han: jag tar den här. Det är ansiktet som är åt helvete. Mera. This casing is made in 1909, also in rhombastic gurgle. Off direktör. Uroksan hiidipelve siima itse salminksa lanti. Rösta på mig, jag tar hand om hela skiten. För jag är sätta sig på ryggen och tårna sitter alldeles för tätt. Det är svårt att tvätta sig i naveln, gör att det är heller inte lätt. Och det är svårt att tvätta sig i väcket som löper vertikalt från ryggslutet och insidan av låren upp mot magen. Det är också svårt att komma åt för tvätt. Helt enkelt, det får vara ibland. Jag får väl gå lite lortigt som tätt. Jag
saw to wash myself upon my backside, and my toes have grown too much too tight. And it's hard to wash inside my navel, and to wash my ears I hardly might. It's also hard to wash my little wrinkle on my backside, vertical and wide. And the inside of my thighs are also difficult to wash and get quite right. So I just leave it sometimes. Jag menar, svänger det bara om man trivs i sitt land. Om man mår bra kan man skita i sitt land. Har ni just sett, mina damer och herrar, för första gången tillsammans igen sen igår kväll. Bongo, Pongo, Singo och Stig Arne Kongo. Tre musikaliska underbarn som har gjort det omöjliga och bildat en kvartett. Fantastiskt. Ni kanske undrar varför jag ser ut så här. Jag vill då påminna om vad jag sa inledningsvis. Att vi gör alla nummer i de kläder och den utstyrsel vi hade första gången vi gjorde dem. Och i mitt fall såg det ut så här. Däremot kom jag inte ihåg vad vi ville ha sagt med den här kläden. Men ibland är minnet barmhärtigt, ja. Nu tänkte jag att jag skulle läsa en saga. Det passar ju inte alls. Det passar ju väldigt illa här. Det var väldigt vad det kom fel. Men jag gör det i alla fall. Ja. Man kan ju inte alltid göra det som passar hela tiden. Ibland får man göra det som inte passar. Man har helt enkelt inget som passar, för man tar det som inte passar istället. Och jag hade ju ändå förberett att jag skulle göra det. Jag kan inte veta att det inte skulle passa. Nej. Så jag gör det i alla fall, som sagt. Jag tänkte jag skulle läsa en saga, som sagt. En saga som heter Stort. Det var en gång en liten man som bodde i ett litet hus i ett litet land. Han hade en liten bil och litet arbete med en liten lön så att han tjänade lite pengar och kunde försörja sig lite. Han hade också en liten tv-apparat och han prenumererade på en liten tidning så att han kunde följa med lite grann vad som hände i det lilla landet. En gång när den lille mannen satt i sitt lilla hus och tittade på sin lilla tv fick han se en stor man som sa att det lilla landet befann sig i en liten kris. Och därför lånat lite pengar utomlands för att det lilla landets lilla välstånd inte skulle äventyras. Den lille mannen blev då lite bekymrad. Och den store mannen i den lille mannens lilla tv sa att det nu krävdes en stor insats av den lille mannen för att det lilla landet skulle kunna betala tillbaka det lilla lånet som det lilla landet tagit för att komma ur sin lilla kris.
Den lille mannen gick då ut och gjorde en stor insats och kände sig lite nöjd. Men den store mannen sa att den lille mannens insats var alldeles för liten. Då blev den lille mannen lite irriterad och undrade om inte den store mannen också skulle kunna tänka sig att göra en insats för att hjälpa det lilla landet ur sin lilla kris. Den lille mannen tyckte rent av att den store mannen borde göra en stor insats eftersom den store mannen var så stor. Men då skrattade den store mannen, den lille mannen, rakt i den lille mannens lilla ansikte och sa att den lille mannen kanske begrep sig på den lilla världen där den lille mannen levde sitt lilla liv. Men i den stora världen där den store mannen levde sitt stora liv och där den lille mannens lilla liv ingick som en liten del, där gick det inte alls till på det lilla viset som den lille mannen tycktes inbilla sig. Den store mannen sa att det borde väl den lille mannen begripa, att om man är liten måste man göra en stor insats. Men om man är stor så räcker det att man gör en liten insats. Och eftersom den store mannen var så väldigt stor behövde han inte göra någon insats alls. Då gick den lille mannen ut och gjorde en ännu större insats och till slut hade han gjort så många stora insatser att det lilla landets lilla lån betalats tillbaka och den lilla krisen var över. Den store mannen hade då blivit ännu större och fick knappt plats i den lille mannens lilla tv när han lovprisade sin egen förträfflighet för att det var han som hade hittat på att den lille mannen skulle göra alla de här stora insatserna så att det lilla landet fick tillbaka sitt lilla välstånd. Men just då tittade inte den lille mannen på sin lilla tv, för han hade blivit så liten att han inte längre fanns. Sverige, det säger Göran P. Men är vi alla lyckliga? Ja, är vi det? Alla ska bli lyckliga sen. Alla ska bli lyckliga sen. Det tror de i regeringen. Alla ska bli lyckliga sen. Det går så bra för Sverige, det hör man stup i ett. Så någon enda lycklig, det borde man ha sett. Alla ska bli lyckliga sen. Alla ska bli lyckliga sen. Men inte nu och inte än. Alla ska bli lyckliga sen. Ja, mina damer och herrar, apropå lycka så tänkte vi ha en liten debatt här borta i debattsoffan. Och våra gäster i den här debatten, det är de här fyra mycket sympatiska herrarna som kommer här. Ja. Det är alltså Yngve Börjesson, bankkamrer. Ronny Pollux, egen företagare med en liten persiennfirma. Lars-Arne Svärd, taxichaufför. Och Bengt Bolero, poet. Hjärtligt välkomna. Ja, ni fyra, ni har en liten udda sak gemensamt, eller hur? Ja. Kan ni berätta vad det är? Ja. Ska du berätta, Yngve? Vad är det som är så speciellt med er fyra? Vi är vänner. Jaha. Vi är aldrig ovänner. Nej, fantastiskt. Jag har alltid samma åsikter om allting. Jaha. Och ni träffas ofta? Ja. Vad gör ni då när ni träffas? Jo, vi sitter hemma hos varandra och är överens bara. Jaha. Hur då? Ja, vi bara gör det. Ja, men hur går det till?
Ja, kanske vi kollar på något tv-program, kanske vi kollar på, och så säger någon, till exempel Ronny kanske säger vad kass, och då säger vi andra det också, vad kass säger vi ändå. Är det så? Ja. Ja. Ja, men tycker ni så då, alla fyra, att det är kass? Ja. Ja. Ni verkar vara så olika. Ni har ju väldigt olika jobb, alla fyra. Ja. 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 Men det är inga problem. Nej. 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 Och det är inget sex inblandat. Nej. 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 Jo. Jag sa fel. Bara vänskap. Ja. Ja. Ja, tänk ändå. Det är bara att gratulera. Tack. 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 Hur träffades ni? Ja, det var en slump. Ja, berätta. Ska jag? Ja. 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 Jo, det var på vårdcentralen i väntrummet. Vi satt där och väntade alla fyra. Det var ju innan vi kände varandra. Jag var där för magen. Foten. Huvudet. Röva. Där var ni inte riktigt överens i alla fall. Ja, det var vi allt. Vi bara skämtade lite. Nej, vi var där för magen. Alla fyra? Ja. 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 Vad hände sen? Jo, vi satt där och väntade då jättelänge. Efter 4 timmar så hade det inte hänt någonting. Vi hade inte sett en människa. Den var nedlagd, den vårdcentralen. Vi blev inte arga. Vi blev vänner. Blev ni bra i magen? Ja. Ja. Oh, nej. Men vad är hemligheten med er fyra, tror ni? Varför har just ni fyra blivit såna fina vänner? Personkemi. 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 Kanonkemi. Ja, vi kommer väl inte så mycket längre. Vi får inte igång någon konflikt och ingen debatt heller. Men vad har ni för planer för framtiden? Jo, alltså vi hoppas ju att vi ska kunna vara vänner i flera år framöver. Och om inte det skulle gå, så hoppas vi att vi ska kunna vara vänner i alla fall. Och sen hoppas vi också att vi ska kunna gå färdigt våran salsakurs. Ja. Ja, vi har börjat på en salsakurs och vi hoppas kunna gå färdigt den. Den börjar på måndag. Sen får vi se. Ja, lycka till med den då. Och tack för att ni kom hit. Tack. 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 Varsågod. Ja,
vet hur de vill ha det precis. Och de lever hellre själva än tillsammans med gris. Om vi inte fattar att vi måste bli attraktiva. Lilla julbord. Jag tänkte tala lite om alla goda drycker som hör julen till. Och låt oss börja med en välkomstdrink. Istället för glögg som bara kletar vid och fastnar överallt har vi här tagit fram en genomskinlig klar god dryck. Nämligen varmbäsk. En blandning av socker, sprit, lite vatten och en knippe malet värmes upp. Och se, där har vi den klar. Låt oss smaka. Härligt! Härligt! Mycket bättre än glögg. Och så slipper man ju köpa russin och mandlar också! Nu har blivit lite uppvärmda. Är det väl lika bra att sätta sig till bords, va?
Ja, ja. Förrätten vid julbord består av sill. Olika kulörer i olika längder. Och dessa sköljer man ner med snaps. Och här har vi mängd bra olika brännvinsorter. Skåne, Renat, Pors, Taffel, Svartvinbäs och Akvavit. Men bäst i julen passar dock genever, för det rimmar så bra på bäver. Nu är det jul igen och nu är det jul igen. Och hemma bränner pappa stänger. Åh, jävlar vad den satt fint. Ja, då har vi kommit fram till varmrätten. Till den så dricker man exempelvis de röda och gröna vinerna som passar lika bra både till fisk och kött. Och till gröten tar vi ett glas av det gula asiatiska vinet Mongol! Mongol! Ja, och kom du lille kinesen. Mongolen! Ja, men för de som inte tycker om vin har vi något annat mycket speciellt. Nämligen vår hembryggda julöl, Mumma! Åh, oh, Mumma, du är så mustig så jag vet inte var man ska sätta mun. Mumsmust! Mumma, du är bra du, Mumma! Och då har vi genast kommit fram till efterrätten. Kaffet och tårtan smakar mycket bättre men någon annan ting, liten ting till. Exempelvis den här gamla purren. Purren! Guling, guling, kom du lille fuling. Purr, purr, purr. Nej, så smakar inte sånt där. Det var alldeles för sött. Det var inget bra, vi får ha något annat istället. Konjak, Armagnac! Armagnac, Armagnac, du är det bästa på mitt julbord. Åh, jävlar vad det river gott! Ja, så när då middagen är över, då har det blivit dags för den stora julgroggen! Hurra, hurra! Vi tar fram ett stort glas och så häller vi alla brännvinsorter vi har hemma. Och det kan vara gin och det kan vara whisky. Ja, det kan vara gin och det kan vara whisky. Och vad har vi mer hemma? Vi har Campari och vodka. Och det ska vara allt på en gång, för det är jul. Och man dricker allting för julen. Och så garnerar vi med en krankotte, så. Och så tänder vi den här tomteblossen. Tomteblossen, brinda för satan. Det är ju jul och det skiner. En strålande pinne. Och så hänger vi den på kanten och så smakar vi julagroggen. Och... boss, boss, det var alltid giftig äkel. Ja, det var väl... allt man har erbjuda från ett julbord, tänker jag. Avslutningsvis ska vi bara träna lite inför nyårsnatten också. Och ta ett glas champagne. Så vet vi hur det smakar. Och så blir det både bubbel och yssel på samma gång. Det här är Kenneth Allboy mitt i julbordet. Skål och tack! Låt mig sjunga en sång om min bostad,
om den plats där jag lever och bor. Det är inte så särdeles ljusigt och min yta är inte så stor. Till att börja med kommer tamburen, den som också ibland kallas hall. Där finns byrå, en stol och en spegel och en matta, en lampa, en pall. Där finns dörren som leder till köket med sin kyl och sin frys och sin spis. Där finns bord, några stolar och lampa och en matta och skåp med servis. Vardagsrummet har soffbord och soffa, en fåtölj och ett skåp, ett vitrin. Och en tv, en lampa, en hylla fylld med böcker och prydnadsporslin. Och mitt sovrum har sängbord och lampa och en säng med ett stort överkast. Garderober och byrå och hylla med små båtar jag själv byggt i plast. Toaletten är liten men trevlig. Där finns badkar och dusch, både och. Där finns tvättställ och skåp med en spegel. Toalettstol med ring och med lock. Det är 60 kvadratmeters yta i ett trevåningshus här bredvid. Ja, nu vet ni precis hur jag har det. Hjärtligt tack för att ni tog er tid. Välkomna till The Lady Save Show! Ja, välkomna till vår show! Mår ni bra? Ja, så ska det låta. Det är så roligt att vara här. Det är första gången vi är på ett kasino. Ja, vi har aldrig varit på ett kasino förut. Nej, det är första gången faktiskt. Ja, första gången, ja. Så det är jätteroligt att vi är här. Ja, jätteroligt verkligen och spännande. Och en utmaning är det också faktiskt. Ja, en utmaning, ja. Och det här är vårt mellansnack. Det är första gången vi har mellansnack. Ja, vi har aldrig haft mellansnack förut. Nej, det är första gången faktiskt. Ja, första gången, ja. Så det är jätteroligt att vi har det. Ja, jätteroligt verkligen och spännande. Och en utmaning är det också faktiskt. Ja, en spännande utmaning verkligen. Ja, en utmaning, ja. Att inte bara sjunga hela tiden. Att prata lite med publiken också. Det är en utmaning. Det är jätteroligt och jättesvårt. Ja, jättesvårt. Men nu ska vi sjunga en låt från våra nya CD. Och det är första gången vi sjunger den live faktiskt. Ja, det är första gången vi sjunger den live, ja. Första gången, ja. Och den handlar om... Ja, vad handlar den om egentligen? Ja, handlar om... Ja! Men vi kan säga namnet i alla fall. Jag heter Nina. På låten menar jag. Jag trodde du menar på CD. Ja, den heter ju inte Nina. Nej, det är ju jag. Ja. Och du heter Silla. Ja. Mår ni bra? Ja, det är ju redan frågat. Ja, det har jag. Ja, men nu ska vi i alla fall sjunga den här låten som vi aldrig har sjungit live förut. Det har vi aldrig gjort, så det ska också bli spännande tycker jag. Och jätteroligt. Och jag heter Malou. Ja,
det gör du. Ja, men nu ska vi sjunga den här låten alltså som vi aldrig sjungit live förut. Ja, en utmaning nästan också kan man säga att det ska bli. Ja, verkligen. Ja, en utmaning, ja. Nu kommer jag på vad den handlar om. Den handlar om kärlek. Och det är någonting som vi tycker är viktigt och vill stå bakom och sprida. Ja, kärlek, ja. Finns det väl lite av på jorden idag, tycker du? I alla fall ja. Ja, det tycker jag också. Ja, bum bum. Ja, jag säger som de säger, du brainwash. Baywatch, menar du? Ja, det menar jag. Vad säger de där? I Baywatch? Ja. Money bra! Ringa
jag hoppas att ni inte blev allt för upprymda av den här festliga sången. Vi får inte glömma bort att vi är i Sverige. Och här möter vi inte livet i första hand med entusiasm, utan organisation. Det kan man se på en av de festligaste dagar vi har här i landet. Svenska flaggans dag, nationaldagen, då glädjen skulle stå högt i tak, tycker man. Då möter organisationerna upp. På Skansen i Stockholm tågar man med fanor fram till konungen. Det är hembygdsföreningarna, scouterna, lottakåren, hemvärnet, ABF, SMHI, vad ni vill. Man kan se det här på andra tecken också, tv-utbudet till exempel. Alla festliga, roliga, glada tv-program, tv-serier, tv-frågelekar, tv-underhållningar. Det är importer från utlandet. Det enda svenska tv-program som är byggt på en svensk originalidé i tv-utbudet just nu är Plus. Var sak på sin plats är ju inget brasilianskt ordspråk. Man kan se det här på andra tecken också. Dansen till exempel, den svenska folkdansen. Om man jämför den med brasiliansk karnevalsamba inser man snart att Sverige är Brasiliens motsats. Rent rytmiskt. Det är väl tveksamt om man ens kan kalla den svenska folkdansen för dans överhuvudtaget. Det är väl snarare frågan om en sorts organiserad förflyttning. För att ni därför inte ska känna er allt för vilsna och förvirrade utan känna er hemma helt enkelt, tänkte jag alldeles strax högtidligen och vederbörligen efter en noga inövad och välorganiserad ritual inviga aftonens föreställning. Men innan jag gör det, och för att det sedan ska vara i sin ordning att låta sig ryckas med och känna glädje, så vill jag att vi har lite publikuppvärmning så att vi alla är beredda när det blir dags att beröras. Eller som en svensk sa till en annan, spontan är inget jag blir spontant. Alltså publikuppvärmning, ni vet hur det går till hoppas jag. Jag säger någonting till er, ni svarar. Jag säger någonting igen, ni svarar. Jag säger någonting igen, ni svarar. Jag säger någonting igen, ni svarar. Och så stiger stämningen så småningom. Och det blir så där trevligt som det bara blir när man har sånt här. Och för att det ska bli ordning på detta så tänkte jag att jag berättar först för er vad jag kommer att säga och vad ni ska svara så det inte blir en enda röra av allt sammans. Jag börjar med att ropa hej Göteborg. Då svarar ni, vad vill du? Då säger jag inget särskilt. Då svarar ni inte vi heller. Då ropar jag mår ni bra? Då svarar ni inte särskilt. Då säger jag jaså varför det? Då svarar ni vi vill ha underhållning med sång och musik och kul och skoj och roliga skämt och inte en tråkig gubbe i en gammal kostym som bara pratar och pratar och pratar och pratar och pratar och pratar. Säger ni då? Då säger jag, det är väl inget fel på den här kostymen. Den hade jag när jag tog studenten.
Jag ville så väldigt gärna ha en sån här kostym, för jag trodde att Beatles hade en sån. Men det hade de inte. Det var bara jag som hade en sån här kostym. Säger jag då. Ska vi prova det? Nej, ska ni svara då. Ska vi prova det? Nej. Nej, jag tänkte väl det. Ni är ju vuxna, intelligenta människor. Vi vill sitta här och skrika i kor och så skämma ut det. Nu när publikuppvärmningen är avklarad och alla är på samma nivå som jag, så tänkte jag alltså högtidligen och vederbörligen inviga aftonens föreställning. Jag tänkte göra det genom att släppa en ballong. Jag kunde naturligtvis ha släppt flera ballonger, men så roligt ska vi inte ha. Vi får inte glömma bort att Sverige också är måttlighetens förlovade land. Det är här och endast här som vi har kommit fram till att lagom är bäst. I alla andra länder vet man att bäst naturligtvis alltid är bäst. Men i Sverige är lagom bäst. Därför nöjer jag mig med att släppa en ballong så att ni inte blir alltför överväldigade. Jag ställer mig här så alla ser. Jag väntar på att flaggan ska komma fram. Härmed förklarar jag högtidligen och vederbörligen aftonens föreställning invig. Ba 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 brin. Ba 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 brin. Super chic, viens avec nager avec moi. Viens nager avec moi. Chaque matin très tôt, je plante ma planche du surf. Quand je vais plaisir sur la plage, dans la mer, je suis le roi des vagues. Le ciel est bleu et pas de nuages.
avait explosé mon corps. Mon cheveu chat noir est très bonbon. En Bretagne, dans toute la France, les garçons sont érotiques, quelle élégance. Maintenant j'ai dit une rosette, non fumée pas de cigarette. Nos champagnes en sont falsettes, très jolies comme une grande crevette. Quel spectacle, des coussins vitamines. Ils ont les grands oracles dans les tuiles gardines. Maintenant dans la mer, à Nice et Saint-Tropez, ils ont les bons grands-pères, mais pas de gonorrhée. Toujours présent de vivre, la Méditerranée. Oh!
räkna. Ring nummer ett. Hur ska det gå? Ring nummer två. Och som ni kan se, ring nummer tre. Kastar jag upp dem i luften, fastnar de i varann. Och det är något som ringar av stål, annars inte kan. Simsalabim. Ta dig en titt. Gör en kontroll. Ja, titta noga. Från alla håll. Måne och sol i samma sol. Ringarna ger en illusion. Månen dras mot solen och kanske uppstår det en krock. Nej, men en berlock. Simsalabim. Stabil som vår, finns det sånt man inte får och som inte går. Simsalabim. Från naturens stränga lag finns det vad man vet idag, inga undantag. Simsalabim. In i varann, ringarna vill, utan att veta hur det går till. Och din kontroll, har den gått bra? Inte så särskilt, gör då som jag. Och på den ena armen trär du en ring så här. Och på den andra gör du likadant, på ett ungefär. Simsalabim. Här, varsågod. Undersök den. Du kan ta denna. Titta och känn. Sen ska jag be att återfå de tre du hade. Sen gör vi så. Ena stunden vill den bli sammanlänkad för att i nästa stund bli fri. Simsalabim. Tack för din hjälp. Såg du någonting? Inte du heller. Bara en ring. Titta, en bild av Musse Pigg. Här är en annan, minst lika pigg. Och man kan göra en gunga med lite fantasi. Och man kan göra en pampig staty med sig själv med din. Simsalabim. Så det kan bli. Alla på den. Nu ska vi räkna åter igen. Ring nummer ett. Hänger vi så? Det gör vi också. Med nummer två. Magiskt sakta föres det två som hängde där. Och se, här är nummer tre. Simsalabim. Likt en ring i båtens kross, nummer fyra vill förstås också komma loss. Simsalabim. Och den sista tar vi ut på ett sätt vi gjort förut. Sen så är det slut. Simsalabim. Thank you.
damer och herrar, för jag lovat presentera dansbandet Spånes. Ja, tack. Vi är kanske inget vanligt dansband, och det som framförallt skiljer oss ifrån andra dansband det är att vi har ingen repertoar. Nej, utan vi spånar, alltså improviserar text och musik efterhand som låtarna går. Och det tänkte vi göra ikväll med eran hjälp. Vi tänkte nu skapa en dansbandslåt som aldrig tidigare har funnits, och det är ni som ska bestämma vad den ska handla om och framförallt vad den ska heta. Så nu har ni chansen här att komma med förslag och kanske få höra den här låten som ni har drömt om sedan ni var små att få höra som dansmanslåt. Får jag förslag, vad ska den heta ikväll? Pastejbagan från Reeperbahn. Pastejbagan från Reeperbahn. Det var väldigt tydligt. Jag hörde inte ens vad ni sa där bak, men... Jaha, men då får du fråga någon vaktmästare eller någonting. För pastejbagaren från Reeperbahn ska vi sjunga om. Vilken tonart går den? Dess dur. Dess dur. Ja, dess dur. Vad är det för sorts låt? Är det en tryckare eller rock'n'roll eller country eller samba eller tango eller vad är det? Rock'n'roll. Rock'n'roll, okej. Okay. Vilket instrument ska börja spela pastejbagaren på Reeperbahn i dess dur? Trummor. Då är det så att vi har Måns Abrahamsson ifrån K-hög. Eller Vanja Holm på percussion. Ifrån Mönlycke. Vad säger ni? Vi har två trummor. Är det trumtrummor eller percussion-trummor? Slagverk. Slagverk, okej. Okay. Då är det Vanja Holm som inleder rock'n'roll i... Kan du dess dur? Ja, det är bra. Vem av oss ska börja sjunga? Är det Rippe, jag eller Knut? Knut, ja. Tack du. Pastejbagaren på Reeperbahn. På vår Reeperbahn. Från? Från Reeperbahn. Pastejbagaren från Reeperbahn. Var månde detta sluta? Ingen vet. Vanja! Pastejbagaren från Reeperbahn.
förstå att det är världens godaste pastej. Och pastejbagaren har ett hemligt recept. Recept. Ni vet inte vad han stoppar i. Stoppar i. Det kan vara lite gurka från trakten. Trakten. Och en och annan morot från stan. Stan. Sen tar han en lever från en höna. Höna. Och skakar den lite grann. Lite grann. Och så vanligt hästkött från Sverige. Sen blir det en härlig pastej. Ja, pastejbagen i som reter barn, som gjorde ont om häst. Ja, pastejbagen i som reter barn, som gjorde pastej som var bäst. Skånes orkester, fantastiskt verkligen. Ja. Och det är ännu mer fantastiskt än vad det verkar faktiskt, för den här låten som då både tillverkades och framfördes i samma stund kan man ju säga, den går att köpa i foajén efter. Och det är ingen bluff och båg eller någonting som jag bara står lite på, utan det är faktiskt sant. Vår ljudavdelning spelade in den alldeles nyss när den då tillverkades och framfördes, och nu har den transporterats ut i foajén, och där sitter lite en ingenjör och pressar skivor ut, bara satan. Så om man vill ha med sig denna unika souvenir från den afton, så går det att inhandla ett ex när man tar sig härifrån i afton. Vi har gjort låtar här, en ny låt varje kväll ända sedan september förra året. Det har varit många olika förslag. Den kåte bonden från Grästorp, minns jag. Ja. Den fanns inte, men nu finns den. Bra, så vi kommer att göra en ny låt varje dag ända fram till nyår. Och fy fan. Det kändes inget vidare när jag sa det faktiskt. Må vi bli förlåtna i den himmel vi hamnar efter en sån här gärning. Ja. Nu har vi, som ni kanske observerat, kommit nästan ända fram till nutid. Och för att vi då ska landa mjukt i denna nutid, så tänkte jag att jag ska ta och läsa en liten dikt som på något sätt slår en brygga mellan dåtid och nutid. En liten dikt som kort och gott heter just Tiden. Klockan slog 11. Ingen brydde sig. Så den gick. Klockan alltså. Den gick. Och tiden gick ut. Fast den var inne. När tiden är inne, kanske den är ute. Tiden kanske har gått ut. Så gör den ibland. Tiden går ut. Men den går aldrig in igen. Ändå är tiden inne ibland. Plötsligt är den bara inne. Hur kom den in? Vi förstår inte hur det gick till. För vi lever under tiden. Hela tiden. Kanske ska man låta tiden vara. Och låta den gå ut.
Men om tiden har gått ut, måste vi kanske gå ut och leta efter den. Och leta genom tiderna. Och då kanske vi hittar en annan tid som inte är vår. Eller också hittar vi väldigt mycket tid så att vi får tid över. Och då kan vi ta in den tiden. Och sedan kan vi sitta där och titta på den. Och säga, nu är tiden inne. Ibland så känner man sig vemodig till sinnes när man tänker på hur framtiden ska bli. Nu ska vi splittras snart och livet skärper kraven på vi. Ja, var hamnar vi? Frågan är, ska jag bli fyra? Sitter här igen om kanske 30 år. Och vi gråter eller skrattar när vi sammanfattar det liv som vi får. Det kan gå precis hur som helst. Man kan bli framgångsrik, man kan bli frälst. Det kan gå bra, det kan gå helt fel. Vem har överblick? Blir det vackert eller trasigt när vi har fått facit och vet hur vi om livet.